Så folk tror inte att, jag tror det är mellan 65-70% av EU-lagstiftningen genomförs på lokal och regional nivå. Och det är, om man tittar på dagordningen i fullmäktige, nu har vi i fullmäktige ganska mycket delegat till nämnderna, om man tittar dagordningen på nämnderna i Uppsala kommun, så tror jag att det är upp till 65% av det som beslutas där påverkas av EU-regler och förordningar. Så EU är i Uppsala och Uppsala är i EU, och det påverkas jättemycket. Sen finns ett annat dokument som är viktigt som jag jobbar med. Det är EU 2020. Är det någon som har hört talas om det? Det är att där har man satt upp tre mål, riktningsmål. Så att man ska vara smart tillväxt, man ska vara hållbar tillväxt och sen ska man ha tillväxt för alla. Och i det så har man brutit ner ett antal mål. Det pratar man om sysselsättningsgraden, man pratar om klimat och energi, och så pratar man också om andelen som hoppar av gymnasieskolan. Och det här är väldigt intressanta mål. Om man tittar på liksom målet som man har i sysselsättningsgraden, så klarar Sverige redan idag av att nå alla målen faktiskt i det här dokumentet. Men om man applicerar till Uppsala, så det är faktiskt det intressanta är att det är två länder som klarar av sysselsättningsmålet i EU. Det är Tyskland och Sverige, och Sverige ligger i topp. Men Tyskland och Sverige, och det är de två länderna som har tagit emot flest flyktingar. Reflektera över det. Men om man går tillbaka till det, så vill jag, och jag har alltid jobbat på det sättet, så att då, utifrån ett liberalt perspektiv, så har vi fokuserat mycket att man ska bryta ner de här sysselsättningsmålen över hela Uppsala. Om man tittar upp i Uppsala så har vi ganska hög sysselsättning i ett antal områden. Men om man tittar liksom på i Gottsunda eller Gränby, så ligger inte sysselsättningsgraden på samma sätt. Skulle vi lyfta de här områdena, då skulle Uppsala må ännu bättre än vad vi gör idag. Och det är det vi ska göra. Ta EU-målen och bryta ner så långt ner som möjligt. Det är då vi får effekten av den liksom, gemenskapen som vi har i EU.